Arigato mother. Jag filmar för dig nu. Arigato mother. Nej. Var det så? Du får ju, vad fan har jag fått hjärnsläpp nu för då? Genomsläpp med. Jag kommer inte filma dig. Nej men lägg ägg. Nej. Kom igen. Ska jag göra så? Vad är det man ska göra här egentligen? Vad är det de vill att man ska göra? Typ om man lyfter upp en luva. Arigato mother. Jag filmar för dig nu. Arigato mother. Var det så? Ja. Du får ju, vad fan har jag fått hjärnsläpp nu för då? Genomsläpp med. Jag kommer inte filma dig. Nej men lägg ägg. Nej. Kom igen. Ska jag göra så? Vad är det man ska göra här egentligen? Vad är det de vill att man ska göra? Arigato mother. Arigato mother. Arigato. Arigato mother. Jag filmar för dig nu. Arigato mother. Men för satan, han var ju lite svär, jävla skitfan. Så då. Arigato mother. Jag filmar för dig nu. Arigato mother. Nej. Var det så? Du får ju, vad fan har jag fått hjärnsläpp nu för då? Genomsläpp med. Jag kommer inte filma dig. Jävla fan ska jag göra? Kom igen. Men då blir det för mörkt. Ska jag göra så? Vad är det man ska göra här egentligen? Vad är det de vill att man ska göra? Typ om man lyfter upp en luva eller? Du ser fan ut som en mors. Arigato mother. Jag filmar för dig nu. Arigato mother. Nej.
Vad fan har jag fått hjärnsläpp nu för då? Genomsött med klimakteriet. Jag kommer inte filma dig. Ja, men lägg ägg. Nej. Kom igen. Ska jag göra så? Vad är det man ska göra här egentligen? Vad är det de vill att man ska göra? Typ att man lyfter upp en luva eller? Du ser fan ut som en moshishi. Ja, kom igen. Arigato mother. Men vad fan, lägg av och munga dig! Så du skyller på detta på mig då? Arigato Ja, mother. men visa hur du sitter bakom då. Jag håller i kameran. Arigato mother. Arigato mother. Kolla här. Du måste se den här. Arigato mother. Varför såg du så ledsen ut på mig för när du missade den? Det du ser den långsamt. Kolla här, nu ska jag lära dig en sak mamma. Detta ser jag en gång till falla. Efter när du har gjort den så. Då är det en snurr. Hur var jag nu då? Så, och så då är det en. Ja, dubba. Dibba. 1, 2, 3. Arigato mother. Fan! Arigato mother. Igen. Arigato mother. Det är din rätta. En till, så måste du bara fixa den och sätta chansen. Inga räkningar. 4, 3, 2, 1. Arigato mother. Jag kan ju som har skitit ner det under hela videon, men... Arigato mother. Jag kunde. Arigato mother. Jag gjorde det
Ja, den liksom här uppifrån. Man behöver inte se jävla gäddhänget. Men jag sa en gång till, jag måste fixa med En gång till nu när jag var så duktig. Så jag ska inte... Ja, Men du var ju bara helt uppifrån nu. 5, 4, Nej! 3, 2, Nej! 1. Fucking rövhål, du måste göra med mig. Så kan du inte göra. Vänta nu. Men håll åt sidan, åt den åt sidan så att jag personen i skydden. 5, 4. Du har den ännu långsammare. Varför? Nu är den ännu långsammare. Jag trodde det blev bättre. Nej! Den var helt hemsk. Sakta då. Gjorde jag det? Vad är det? Nej, jag får bort den. Nej. Varför då? 5, 4, 3. Där. Men då gör ju du så här. Så och sen så. Ja. Och så. Det ska man väl inte göra? Jo. Men då ska man lägga ut 2 gånger då. Ja. Och sen så, klick. Ja. Och så. Ah, vad säger du? 5, 4, 3.
dig denna. Nästa grej jag ska lära dig är denna. Vilken gullig väska. Jag satte den! Arigato mother. Jag filmar inte det nu. Arigato mother. Nej. Var det så? Du får ju, vad fan har jag fått hjärnsläpp nu för då? Genomsött med klimakteriet. Jag kommer inte filma dig. Ja, men lägg ägg. Nej. Kom igen. Ska jag göra så? Vad är det man ska göra här egentligen? Vad är det de vill att man ska göra? Typ att man lyfter upp en luva eller? Du ser fan ut som en moshishi. Ja, kom igen. Arigato mother. Men vad fan, lägg av och munga dig. Så du skyller på detta på mig då? Arigato Ja, mother. men visa hur du sitter